Sökvart, är ni med på min kanal. I den här videon tänkte jag visa ännu några av mina sminkfavoriter. Och i den här videon tänkte jag visa sminkfavoriter under 20 kronor. Vilket är jättebilligt. Och mycket av de här produkterna har jag köpt på Ullared, typ alla produkter. Så att om ni vill ha nya sminkprodukter eller vill testa lite, om ni testar lite nytt eller behöver lite påfyllning eller om ni vill testa lite nya sminkprodukter, så tycker jag verkligen att ni ska åka till Ullared. De har massa bra märken. De har Maybelline New York, de har, jag tror att de har L'Oreal, lite osäker, men L'Oreal annars, Lumene, Claudia, Teknik, Cubis och massa bra sminkmärken som är väldigt, väldigt billiga. Så att de har liksom Maybelline New York, fast de har gjort det så att det är mycket billigare produkter och det är jättebra. Så jag tycker verkligen att ni ska åka till Ullared om ni behöver påfyllning eller något sånt där. Men i alla fall, om ni är som jag och behöver liksom, eller om jag tittar på en video, alltså en sminkvideo, så kanske de visar liksom sminkfavoriter. Och då kanske de håller upp liksom, ja men den här bronzen är från Chanel eller den här highlighten är från Smashbox. Alltså det är liksom dyra sminkmärken. Jag vill liksom inte gå och köpa en bronzer för 400 kronor, alltså det gör inte jag. Utan jag tycker hellre att, alltså jag tycker typ att det är dyrt att, eller typ, jag tycker att det är dyrt att köpa smink som kostar 100 kronor. Jag vill gärna att det ska kosta typ under 50. Jag är väldigt snål med sånt. Men det är därför jag har testat mycket smink som är liksom billigt. Och det är därför jag tänker att jag ska dela med mig utav det idag. Och om ni är som jag vill ha lite billigare produkter, eller lite snåla kanske. Men om ni vill ha lite billigare produkter eller testa lite nya produkter, det är ett jättebra sätt att testa nya produkter. Så tycker jag verkligen att ni ska fortsätta att titta. Måste också säga det att det sminket som jag har på mig idag, nästan allting som jag har på mig, är de produkterna som jag kommer visa i dagens video. Så jag har massa produkter här som jag kommer att visa. Så jag tänker att vi sätter igång från liksom från basen. Sen måste vi ha lite färg också och inte se ut som ett spöke. Så då till min hjälp har jag en bronzer också ifrån Cubis. Och den ser ut så här. Jag vet inte riktigt om ni ser. Ni kanske bara ser rouget, men här ser ni i alla fall lite. Den här är jättefin. Jag har i färgen, det står bara Natural Bronzing Powder i nummer 1 har jag. Och det här tycker jag är ett jättebra en jättebra bronzer. Detta är i puderform och den är, jag tror inte att det är något, nej den är helt matt, det är inget glitter och den är ganska kall i tonen också. Bländar jättefint, kostar också 15 kronor. Och ja, den bländar fint, sitter fint. Amazing. Nästa sak är inte direkt smink, men alltså jag vill verkligen rekommendera de här för de är verkligen grymma och jag använder dem så mycket och de går så mycket åt i min sminkkollektion. Det är de här. Alltså de här borde ni ha sett tidigare. De här är från Claudia. Och de här är verkligen grymma. Detta är, alltså det står eyeshadow brush. Men jag kallar den här borsten för packa på borsten. För att de liksom packar på produkten. Ögonskuggan. Alltså det bästa jag kan med de här. Det är att man kan använda dem till concealer. Ögonskugga. Det står ju eyeshadow brush. Men man kan använda det till annat också. Det är det som är så bra med de här. Concealer, eyeshadow, ögonskugga och typ glitter och sånt där. Vilket är jättebra. Och de här har jag fortfarande i kartongerna, ska jag säga. Jag har fortfarande inte öppnat de här. Men det är bara för att jag vill spela in den här videon. Jag köpte dem här på Ullared senaste gången jag var där. Men jag vill gärna spela in den här videon först innan jag öppnar dem. Jag har redan 3 stycken. Nej, jag har 4 stycken. Oj, det trodde jag inte. Jag har 4 stycken sådana här borstar. Och de ser ut så här. Jag har en i gammal förpackning. Och sen har jag 3 stycken i ny förpackning. Eller den ny och ny. De är ju, den har funnits väldigt länge, men de var svarta ett tag. Men i alla fall, de här är verkligen grymma. Sen har jag även en sån här från The Body Shop. Och liksom, lite andra sådana här platta borstar. Och sådana borstar använder jag hela tiden till ögonskugga. Jag älskar sådana borstar. Och det, alltså de här kostar bara 6 kronor styck på Ullared. Vilket är galet billigt. Så att om ni åker till Ullared, köp typ 4 stycken sådana här. För att de här går åt.
Alltså det blir bara, för 4 stycken så blir bara 24 kronor. Amazing! Nu när vi har borstar så måste vi ha någonting att använda borstarna till. Och då har jag en ögonskugga här som också är från Cubis. Och den här tycker jag är jättefin. Den är perfekt när man reser. Och den är verkligen superfin. Den är lite, jag använder den mycket så att den är lite sliten. Men den ser i alla fall ut så här. Och om ni undrar varför det är en spricka, där är det. Är för att jag råkar tappa den här och då råkar jag själva biten hoppa ur. Så därför behöver jag liksom trycka tillbaka den. Så det är därför den ser lite... det är därför den är trasig. Men den här, den funkar jättebra ändå. Men det här är i alla fall en jättebra palett. Det är en mörk skugga, en lite ljusare skugga och en liten glittrig skugga. Och det är verkligen perfekt när man reser eller en perfekt vardags ögonsmink. Ögonsminkspalett eller vad man ska säga. En ögonskuggspalett. Till en perfekt ögonsminkning. Och den enda jag inte gillar med den här. Det är den här borsten. Men den behöver inte räkna med. Den här är jättedålig, den här borsten. Den är spetsig och liksom spetsar ögat. Men själva produkten är jättebra. Och den kostar också 15 kronor. Och den här, alltså den här är grym. Det jag har gjort idag. Det är att först tog jag den här. Den i mitten. Och så la jag den i globlinjen. Och sen så tog jag den här ljusa skuggan. Och så la jag den liksom på själva ögonlocket. Och jag tycker att det blev, jag vet inte riktigt om ni ser. Men jag tycker att det är jättefint. Och jag gillar den här jättemycket. Sen så ser ni nog att jag har eyeliner på mig också idag. Och den eyelinern är också ifrån Cubis. Gud vad mycket Cubis är. Är också ifrån Cubis. Och den ser ut så här. Och den här tycker jag är jättebra den här med. Det är som, alltså typ som, alltså när jag tänker på den här, eller när jag ser den här så tänker jag på, men såhär, förr i tiden så skrev man ju såhär, då doppade man ju pennan i bläck, och så skrev man liksom med en fjäder. Alltså det tänker jag på när jag ser den här, för att man liksom doppar, så. Men den här tycker jag är jättebra, detta är en svart eyeliner, och det här är då från Cubis. Fine eyeliner står det. Det här är jättebra och sitter superbra. Sen så har vi någonting som har kommit in i min kollektion väldigt nyligen. Och har blivit min nya favorit väldigt snabbt. Och det är de här. Detta är 3 stycken läpppennor ifrån Essence. Och Essence är ett jättebilligt sminkmärke. Och jag har köpt dem här på Lyko. Och detta är, just det, Lyko har jättemycket Essence smink. Och Essence har liksom produkter, alltså de har massa billiga produkter. Och om ni vill att jag ska testa, alltså beställa hem lite från Lyko och testa det i en video, så skulle jag jättegärna kunna göra det om ni vill alltså. Men i alla fall, jag har 3 stycken läpppennor ifrån Essence. Den första heter, ska jag bara se här. Den första är nummer 11. Och den ser ut, så där ser nummer 11 ut. Sen har vi nummer 9 och den ser ut så där. Och sist men inte minst har vi nummer 7 och den ser ut så där. Så först har vi nummer 11, nummer 9 och nummer 7. Detta var allt för den här videon och jag hoppas verkligen att ni har tyckt om videon. Om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentaren och glöm inte att prenumerera och glöm inte att kommentera era sminkfavoriter eller något förslag på någon video som ni vill att jag ska göra. Men kommentera jättegärna produkter som ni vill att jag ska testa. Eller kommentera era sminkfavoriter. Det ska vara jätteroligt att se era sminkfavoriter. Och kommentera era sminkfavoriter under 20 kronor. Ska vi se om ni har några sminkfavoriter under 20 kronor. Men i alla fall, om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna. Och glöm inte att prenumerera. Så blir jag jätteglad. Syns i nästa video. Hejdå!